Hej och välkomna till årets sista WhatsApp P-Town. Jag sitter här själv nu, Johan är tyvärr inte med oss, han är i Stockholm, men han finns med oss här uppe. Och jag tycker vi helt enkelt, vi sparkar igång direkt. Ni har väl inte missat Kalles egna julkalender med massa roliga events och olika händelser under julens alla dagar. Vill ni ha ett mer detaljerat schema så hittar ni det på ptown.se. I och med att jorden tyvärr kommer gå under på fredag så tycker jag att det är lika bra att bege sig till challenge på deras domedagsfest och festa som om det inte kommer någon morgondag. Nej men, titta vad jag hittar här. En bild på Johan, han står och dricker öl. Så ansvarsfull är han. Men vad bra, kan jag ställa han här så kan han vaka med mig här. Ja, gör nyheterna här i WhatsApp P-Town. Nu när vi har fått med oss Johan här bakom så kan vi passa på att ta sportnyheterna. Och det är så att V-Bucks Patriots möter Umeå på Norrmalmia på lördag. Om det nu skulle vara så att domedagen inte infaller så är det dags för Three Things med Filip Lundgren på Krokodil på lördag. Så där då, det var allt vi hade för den här veckan i WhatsApp P-Town och också för i år. Så nu ska jag ta med mig Johan här. Så ska jag blåsa ut ljuset, för det är väldigt viktigt. Glöm inte det. Och så ska vi ta en trevlig julmiddag, jag och Johan.